Vad väger han, vad känner? Så. Ja, nu ska vi se. Vad händer nu? 14. Och sen är det Ullevi på tillbaka vägen. Jaha, och varför åker inte han? Ja, det gjorde jag. De ska gå 15 vid centralen, det var de vi pratade med några. Men de snurrar runt och vi kör vidare. Ja, ni snurrar inte runt, ni snurrar bara. Så. Det bara snurrar. Jaha. Men varför kommer inte han ut för de var 2-8 då? Ny linje, halv tre. Just det. Hur mycket försprång behöver han nu då innan det går att lägga av växeln? Ja, nu ska det funka. Så. Jo, det ja. Och så radiobilen också för säkerhets skull. Ja. Har han med hela att göra? Det är så särskilt mycket. Nej. Ja, nu får du slå in dig med de topparna där. Så. Från en barnvagn här också. Ja då. Ja. Då är vi klara. Ja. Ja, ja. Då tar vi den in i hörnet här. Och vrider den så sen. Bra.
Ja. Thank you.
Alltså, die Bahn ist noch nicht verlängert. Nej, man måste, alltså, ein wenig Bus med något sånt. Och dann ab Östersjukhuset och dann korrekt som kvar in der Stadt. Mm. För att Strassenbahnwagen 208. Ja. Och dann kommen die, du bringst sie jetzt im Endeffekt zur Bahn, die drehen ihre Runden und holst sie nachher wieder von der Bahn. Wir holen die Gäste, wo er dann wir zurück. Dann fahren wir hier zurück und unser Essen ist im Kühlschrank. Und dann fahren wir wieder raus um 22 Uhr etwas. 22:20 ja. Richtung Torp. Das ist, ist ja gleich schon. Wir haben schon 5 vor 10. Bitte? Wir haben schon 5 vor 10. Ja, richtig. Und dann zurück zu wo er lebt. Und dann. Bitte? Was? Ja, Sir. Aha. Ja. Ich habe auch eine Videokamera, ich weiß. Nein, er kann das nicht machen. Was? Aha, han har slagit av där ute. Vad är där ute? Huvudströmbrytan. Vad är den då? Den är en vit lucka en liten bit bort. En vit? En vit, ja. Batterihauptschalt? Ja. Ja, just det. Riktigt, det har både från den tågmasken. Så. Så ni förstår så inte ballongerna här just nu. Så vi åker mot dem. Och det här är alltså en gammal vagn ifrån Ulricehamn. På 13 spårvagnstad i Sverige. Det är den enda spårvagn som har lönat sig. Den byggdes före andra världskriget, första världskriget klart. Och sedan får man inte godkänna den för det var så branta stigningar. Och backar. Från kulhotellet.
Thank you.
jag tänkte bara att det går jättefort så att det... Vad bra. Jag tänkte... Ska... Nej, jag skulle fråga bra. Då får vi se vad som händer. Ingenting som du skulle gå igenom någonting på inledningsprovet? Eller vad som? Har du gjort det förra året så du kommer att känna... ...ett par veckor sedan. Men jag brydde mig inte så mycket om listan. Man kan bara vara om det. Ja, sen så annonserar... Thank you.